Då, naturkartan är ju en kandidat för att bli en egen egenskap. Jag tycker det är bra bilder och beskrivande och så vidare. Nu kan man köra en Chrome browser plugin, så det betyder att när jag står här så har jag den där lilla rackaren. Och nu trycker jag på den, där trycker jag på den. Vad den gör då går den bort. Jag dubbeltrycker, det här var pedagogiskt. Så går den bort och söker i Wikidata. Så nu hittar han under beskrivande URL. Så hittar han Toilspress. Och då vet vi att den finns kopplad redan, va? Så då kan man gå till och så får man se alla andra grejer som finns här. Och så när vi får in en egen Bath Water Identifier så kan vi hoppa bort till rätt ställe, va? Och sen kan vi även se att den finns på badkartan. Så det är lite coolt. Däremot är jag inte 100 på om badkartan funkar, men det kanske den gör. Det vore ju fantastiskt. Så nu står jag på den och så frågar jag, hej Wikidata, har du den här urlen? Nej, det hade inte. Det är de här ön tror jag som är skit i det här fallet. Tyvärr. Så den är inte 100, men när man får egna identifierare, det är på gång med den här också, va? Att vi ska få. Så då blir det fantastiskt smidigt. Hoppa upp om man vill börja knyta ihop grejer då. Så det är bara att installera den där.